Idag var det levardagen på Filbornaskolan. En dag med fokus på hälsa och välmående. Oj, oj, oj! Hur gick det där egentligen? Det gick bra. Okej. Vad är det ni lär er just nu? MMA. MMA? Ja. Eleverna kunde pröva på allt från kampsporten MMA till zumbadans. Däremellan hölls det inspirerande föreläsningar från bland annat helsingborgaren och MMA-profilen Mats Nilsson. Idag så föreläser jag lite om mål och målsättningar och fokus och försöka ta sig dit man vill med sin träning helt enkelt. Kan MMA appliceras även i vardagen? Det tror jag absolut, va. MMA är ju extrem i sin situation med man mot man och så, men jag tror egentligen att all elitidrott kan överföras i vardag och i näringsliv på många sätt. Tanken med projektet är att visa ungdomar att det finns många möjligheter. Aktiviteter som kan ta fokus från problem som stress, stillasittande och droger. Skolan hoppas på att levardagen blir en uppskattad och återkommande aktivitet. Jaha Tim, nu är vi på parkour här och du har en lite speciell stil. Vad kallar du den? Hoppa och kul. Har du hoppat parkour förut? Nej. Hur känns det då? Det känns roligt. Det är lite svettigt va? Ja, det är faktiskt jobbigare än vad man tror. Är du inte rädd att slå ihjäl dig? Jo, men man ska inte tänka på det. Vad är tjusningen då? Är det för att man håller vikten eller att man bygger upp muskler? Det är sånt med att man blir mer stark och sen lite bra för hälsa också. Jag kör